allihopa och välkomna till en ny speedbild. Det här huset bygger jag åt familjen Montgomery som jag gjorde i Skapa en sim för några veckor sedan tror jag det var. Och har ni sett den videon så vet ni lite om hur jag tänker att den där familjen ska vara och sånt där. Så nu har jag även byggt ett hus efter hur jag tänker att de ska vara. Och min plan är faktiskt att den här familjen kommer bli en del av min nya Let's Play som jag ska göra till Sims 4 årstider när det kommer ut. Och årstider, det kommer ju ut nästa fredag. Så den här Let's Playen kommer förmodligen börja veckan efter. Så att jag liksom hinner spela in en del och sånt där. Och jag vet inte exakt vilken dag än. Men det kommer nog veckan efter någon gång där. Och jag har också tänkt att jag ska skapa i alla fall kanske en till familj i den här serien. Just för att få lite andra simmare vad man annars brukar se i typ alla Let's Play. För ofta så brukar inte jag skapa några speciella simmar mer än just den familjen som jag spelar. Så jag tänker att det kan vara kul om jag skapar en till familj där jag har liksom lite tankar om hur de är och sånt där. Till den här familjen. Och min tanke är väl då typ att de kommer vara lite så här konkurrenter mot varandra. För som jag berättade i min Skapa en sim när jag gjorde den här familjen. Så tänker jag att pappan i familjen Montgomery kommer vara typ en... Han kommer vara med i maffian och sånt där. Så jag tänker bara att det skulle vara jättekul att ha liksom en konkurrentfamilj. Och jag är inte helt säker på om... den familjen också kanske kommer vara med i maffian. Eller om de, jag har också tänkt att de kanske kommer vara de goda, den goda familjen lite mer. Och att kanske att de arbetar som poliser. Eller det, jag tror inte det heter poliser. Det kanske heter att man jobbar som detektiv i Sims. Jag kommer inte ihåg exakt. Och sen har jag funderat på lite om jag kommer kanske växla mellan de två familjerna. Och spela liksom med båda två. Vad jag känner just nu är väl att jag kommer spela mest med Montgomery-familjen. Men det kan ju vara bara det att det är ju bara de jag har skapat än så länge. Så jag kanske gillar den andra familjen jättemycket sen när jag skapar den också, dem också. Men jag tänker väl att jag ska skapa den familjen. Och så kanske det kommer ut innan Sims... Eller ja, video på den familjen kommer ut innan Sims 4 årstider. Vi får helt enkelt se. Det värsta bara nu när jag har byggt så här hus och gjort simmar och allting... För årstiders Let's Play så kommer jag använder ju liksom inte alla nya saker som man får med årstider. För det går ju inte att göra det innan spelet har kommit ut. Men kanske att jag liksom gör någon liten renovering av husen. Eller att jag gör en makeover på simmarna ifall att jag känner att jag verkligen vill ha lite mer årstider grejer på dem. För jag tror, man lär ju kunna ha en... speciell outfit för när de ska vara utomhus och sånt där. Så jag kommer i alla fall behöva liksom göra en makeover så att jag kan göra den outfiten och sånt där. Så det kommer säkert komma en makeover på dem senare. Men i alla fall till det här huset så använder jag faktiskt en så här liten inspirationsbild på ett hus som finns i verkligheten. För att göra det här huset, jag tänkte att jag kan visa bilden precis här i videon så att ni kan få se hur det huset jag ser ut som jag försökte bygga det som. Jag tycker att det är lite lättare när man kollar på ett annat hus och försöker bygga lika. Men jag vet inte, det kanske är för att jag har så dålig fantasi och inte riktigt vet hur jag ska bygga annars. Men ja, jag brukar göra lite olika. Ibland så bygger jag bara hur jag tänker och ibland så kollar jag på en annan bild. Men jag har inte direkt försökt att göra trädgården lika som ni kommer kunna se sen, utan det är mest bara själva huset. Jag gjorde också en video på den här Go to School mod tidigare i veckan där jag visade hur modden funkar och sånt där. Och jag tänker faktiskt att jag ska ha med den modden i den här Let's Playen. För Montgomery-familjen har ju två stycken tonårstjejer, så jag tänker att det kan vara kul att liksom följa med dem till skolan och sånt där. Man kanske kan... skapa lite drama i skolan och sånt där. Jag bara tror att det kommer vara jättekul. Men ja, som om ni såg den där Go to School mod-video så lyckades jag inte så här helt lista ut hur man gick på lektion. Jag vet inte, när den här videon är uppladdad så kanske någon av er har kommenterat och hjälpt mig hur man gör med det. Jag vet inte, det kan ha varit någon bugg i mitt spel kanske bara eller något sånt där.
Men ja, jag tänker i alla fall att det kan vara kul att ha den modden och följa med dem till skolan och sånt där. Jag kommer ju inte följa med dem till skolan varenda dag, men jag tänker att det kan vara roligt att göra det ibland. Och så kan vi göra någon sån här grupp där tonåringarna kanske, att för tjejerna, tonåringstjejerna är ju ganska olika. Som ni vet ifall ni har sett min Skapa en sin video. Och jag tänker att de kanske kan ha en varsin grupp och att de kanske är lite mot varandra. För pappan, eftersom han är, kommer vara typ såhär maffia, jag vet inte om han är maffiaboss eller ja, någonting i alla fall, så kommer han ha en liten grupp. Jag kommer förmodligen göra så att han jobbar på ja, den, men jag tror att det är något jobb som gör att man kan bli en maffiaboss, så han kommer väl jobba på det. Men sen tänker jag också att han kommer ha en grupp där han har liksom andra medlemmar och att de är liksom maffia tillsammans. I det här huset så gör jag faktiskt i källaren ett eget rum till honom också, som ni kommer få se, och jag tänker väl att det är där han kommer ha sina gruppmöten och sånt där. Men för att komma tillbaka till tonåringstjejerna så, ja, jag tror att det skulle vara jätteroligt om de har en varsin grupp också. Och ja, jag har inte bestämt så här helt vad de ska göra. Vi får se ifall jag är helt så här, om jag har planerat allting klart till den här serien ska börja, eller ifall ni kommer få vara med och hjälpa mig och välja liksom hur deras grupper ska vara och sånt där, och ifall det kanske är någonting vi gör tillsammans i själva serien när den har börjat. Ni kan ju också kommentera under den här videon om ni har några idéer omkring det jag har pratat om och sånt där, för det, ja, det skulle vara jättekul att veta vad ni tycker, och ni brukar ge mig jättebra idéer. Och ja, jag hoppas verkligen att den här Let's Playen kommer bli bra, och jag hoppas att ni kommer gilla den och så. Det brukar ju vara väldigt uppskattat med Let's Player när man har stora Sims-familjer, har jag märkt. Så ja, jag hoppas att det kommer bli jättekul att spela med det här. Jag hoppas att jag inte heller kommer ledsna på den här serien, men jag tror faktiskt inte det. Jag tror att det kommer kunna bli väldigt kul att spela med den här familjen. Men ja, för att prata lite om årstider, alltså jag är så himla taggad på det expansion packet. Jag tycker det är så kul, när typ husdjur kom ut så var det många som trodde att årstider skulle vara nästa expansion pack, eftersom att det fanns lite så här hints och sånt i Sims 4 hundar och katter om att årstider skulle komma. Och jag tror att typ alla har blivit väldigt förvånade att det kommer ut nu typ mitt i sommaren. Jag undrar ifall det betyder att de kommer göra 2 expansion packs varje år, eller om de bara skiftar vilket datum den här expansion packet kommer komma ut. Det är ju väldigt, det är väldigt svårt att veta hur det är. Jag vet inte ifall de har gått ut med det någonstans heller, för jag är inte så här jättebra på att följa sådana saker. Men ja, jag har inte sett någon info ifall de har gått ut med någon information om det i alla fall. Men jag tycker verkligen att det kommer bli så kul med årstider. Det blir verkligen så här mer realistiskt i spelet när årstiderna växlar. Och det ska bli så himla roligt att se vad som kommer komma med. Jag vet att simgurorna har svarat på jättemånga så här Twitter-frågor och sånt där. Jag har läst några stycken, men jag har inte så hängt med och läst allihopa, så ja, det finns säkert väldigt mycket mer information att veta om årstider än vad just jag vet. Så kanske efter att jag spelar in den här videon att jag ska sätta mig och gräva lite djupare i det. För jag är, alltså jag tycker bara att det är så himla spännande med årstider och vad som kommer komma. Det tycker man ju såklart alltid när det kommer ett expansion pack. Men ja, alltså det är så kul att nu har liksom årstider och husdjur var ju typ de 2 expansion packs som folk vill ha allra mest. Och snart har båda de 2 kommit ut, så det ska bli jättespännande också att se vad Sims-teamet kommer göra härnäst. Sen är det väl många som har spekulerat i om Sims 5 kommer komma ut snart, för tidigare så har varje Sims-spel, eller i alla fall Sims 2 och Sims 3, fanns i 5 år innan liksom nästa Sims-uppföljare kom ut. Och skulle det vara så för Sims 4 så kommer det komma ett nytt Sims 2019, för då har det funnits i 5 år. Och, alltså jag kan inte förstå att Sims 4 har snart funnits i 5 år, det är ju helt galet. Men ja, det är väl typ därför det kom upp mycket så här Sims 5-rykten och sånt där om att det är på gång. Men jag läste någonstans att Sims, det var någon Sim-guru som hade sagt att de har liksom mycket mer
kvar att göra för Sims 4 och att det inte kommer komma ett Sims 5 snart, i alla fall inte 2019. Och ja, jag känner verkligen att det är rätt, för alltså, skulle de göra ett Sims 5 nästa år, det känns verkligen som att Sims 4 inte är färdigt. Och det är väl kanske mycket det att de har släppt typ en expansion pack varje år, och tidigare har det väl, i alla fall på Sims 3 så tror jag det var 2 expansion packs varje år, vilket gör att det finns så himla mycket mer att göra i det här spelet. Så jag hoppas verkligen inte att de planerar på att göra Sims 5 än, utan att Sims 4 har ganska många år kvar. De kan ju verkligen utveckla det här spelet så himla mycket mer. Men ja, ni får jättegärna kommentera också vad ni tycker om det. Jag vet, det är väl många som så här, typ är, eller ja, det är i alla fall många som har varit besvikna på Sims 4, att det har varit liksom ingen öppen värld och sånt där. Men ja, för min del så känner inte jag att det gör så mycket att det inte är en öppen värld. Visst, alltså det kanske kan vara lite tråkigt ibland, men spelet går, alltså det är mycket snabbare. Sims 3 är väldigt, väldigt laggigt. Förra veckan så skulle jag, eller var det, jag vet inte, jo det var nog förra veckan, då skulle jag spela lite Sims 3, och min favoritvärld i Sims 3, det är, gud nu kommer inte jag ihåg vad den heter, men det kom ju med, jag tror att det heter Semesterparadis på svenska, det är expansion packet, och det är i alla fall den världen som består utav flera öar, och man kan dyka och sånt där, och man kan bli en sjöjungfru, eller man kan typ starta på sjöjungfru och sånt där. Det är min absoluta favoritvärld i Sims 3. Och jag vet inte, om det kanske är för att den är så himla annorlunda mot alla andra världar, och det är ganska roligt att bo på en husbåt och sånt där. Men, och det gick ganska bra att spela så länge jag var på land. Men sen, ja, jag ville ju att min sim skulle dyka och sånt där, för jag tycker det är så himla roligt att vara i vattnet i den världen. Och jag hade gärna vilja upptäcka öar och sånt där, men jag vet inte, alltså min dator, den har klarat av den där världen förut, men den gör inte det längre, för efter ett tag att jag hade varit i vattnet med min sim, så ja, då blir det så här att det laggar väldigt mycket, att hela världen, hela allting pausar liksom i, jag vet inte, kanske så 10 sekunder, kanske mer ibland, kanske mindre ibland. Och då, ja, då går det inte att göra någonting, så får man vänta, och sen fungerar det i några sekunder, och sen pausas det i några sekunder. Och ja, eftersom att det händer så himla ofta, så går det ju inte riktigt att spela, för det blir väldigt, väldigt jobbigt. Hade det blivit typ en paus en gång per simsdag eller något sånt där, då hade det ju funkat. Men just eftersom att det är verkligen paus i några sekunder, man kan spela i några sekunder, paus i några sekunder. Och efter att jag hade varit i vattnet och det där började, så även om jag gick upp på land så hjälpte inte det. Så jag var tvungen att flytta min sim till en annan värld, för det gick inte att spela där. Och det är väl det som är så himla bra med Sims 4, att de har gjort stängda världar, eller vad ska man säga, det är inte en öppen, helt öppen värld, för det gör ju spelet mycket mindre liksom laggigt, och för man får väl tänka också på det att alla som spelar Sims har ju väldigt olika datorer. Min dator som jag köpte är ändå ganska bra, jag vet inte vad som har hänt med den, för jag kunde, alltså den klarade av Sims 3 förut, men nu klarar den inte av den där världen längre, och jag vet inte vad det är som har hänt riktigt. Om min dator börjar bli gammal, det kanske behöver lite uppdateringar och sånt där. Men sen, vissa kanske har någon så här vanlig laptop som inte är en spellaptop eller någonting, och då går väl, ja, då fungerar väl spelet ännu sämre på den, antar jag. Och Sims 4 är ju verkligen mer att alla ska kunna spela på vilken dator man än har, så det är väldigt skönt. Sen själva laddningsskärmarna, de tycker jag ändå går väldigt fort att ladda. Jag tycker inte det tar speciellt lång tid alls, men det beror väl kanske också på lite vad man har för inställningar på spelet och vilken dator man har och sånt där. Har man en jättebra dator så går det säkert snabbare än vad det gör för mig, och har man en dålig dator så kanske det går lite mer långsamt. Antar jag i alla fall. Och jag kom på en till sak som jag såg för några dagar sedan, och det var att en av simgurusarna hade lagt upp en fråga på Twitter, och det var ifall, gud jag kommer inte ihåg exakt hur han formulerade frågan, men det var i alla fall typ att vad man helst skulle vilja ha i ett farm expansion pack, och då var det typ så att man kunde välja mellan grisar, kor och höns, eller hästar, eller att odla, eller det var någonting mer, jag kunde bara inte komma ihåg vad det var. Men det, alltså,
eftersom de ställde den frågan så känns det ju verkligen som att ett farm expansion pack är på gång. Och det är också en sån sak som väldigt många har önskat mellan. Och det stod ju liksom om man vill ha grisar, kor och höns eller så kunde man välja hästar helst. Men om de gör ett sånt expansion pack så hoppas jag verkligen att de skulle släppa både hästar, grisar, kor och höns i det expansion packet. För det skulle vara så himla häftigt. Men jag skulle typ kunna tänka mig att de skulle kunna göra ett farm expansion pack med bara typ så här kor och grisar och sånt där. Och sen kommer ett specialt pack för bara hästar också. Men det låter ju i alla fall som att båda de sakerna är lite på väg. Det kan ju också bara vara att de funderar på att göra det och att de är nyfikna vad spelarna vill ha och sånt där. Att de inte har bestämt sig än, man vet ju inte. Men jag tycker i alla fall att det verkligen låter som att det är på väg och jag tycker det är väldigt kul för det, alltså det skulle vara så kul. Och speciellt så här farm expansion pack, vi har aldrig haft någonting sånt förut i spelet så det skulle verkligen vara roligt att ha ett helt nytt expansion pack som man inte haft förut och se hur det skulle vara och sånt där. Och i min speedbuild-video nu så kan ni se att jag har lite problem. Jag ville verkligen göra... Eller ja, jag hade en idé om att göra tv-rummet att en sån här våning ner, eller vad man ska säga. Ni såg ju att jag hade gjort som ett hål i marken. För jag har sett liksom andra som gör sådana saker i speedbuilds och jag tycker det ser så himla häftigt ut. Men just i det här huset så tycker jag bara inte att det fungerade. Och jag ville ha en väldigt öppen planlösning, med i alla fall liksom i så här tv-rummet, köket och sånt där. Men det blev inte riktigt som jag hade tänkt mig och jag är inte 100% nöjd med hur planlösningen blev för själva tv-rummet i alla fall. Jag tycker det blev kanske så här lite konstigt men det får helt enkelt vara så. Ni kan se i alla fall att det är väldigt mycket beige färger i det här huset och för er som har sett den här skapa en sim-video som jag har tjatat så mycket om nu så vet ni att jag berättade att mamman, ja, att hon var den typen som gillar att ha liksom en beige, ganska neutrala färger, inredning. Så det var liksom precis det jag ville göra här. Det är inte så ofta jag bygger hus efter speciella simmar, men i just det här huset gjorde jag ju det och jag tycker det är så himla roligt. Oftast i mina let's play så tror jag att jag inte brukar bygga husen själva och sånt där. Inte när jag spelar själv privat heller. Utan ofta om jag spelar så är det ju mest att jag vill spela på en gång. Och då brukar jag typ ladda ner något hus som passar den familjen just då. Även fast jag har ju byggt ganska mycket hus i Sims 4. Men det brukar ändå inte bli att jag bläddrar igenom galleriet där mina hus är. Utan det brukar ofta bli att jag söker i galleriet och laddar ner något hus därifrån. Och jag brukar inte heller liksom, om jag bygger ett hus själv för att jag spelar, då brukar jag inte vara så här jättenoga med hur det ser ut i huset, utan då brukar jag vara lite mer slarvig än vad jag är för just det här huset. Men det är faktiskt väldigt roligt att bygga ett ordentligt hus och planera efter en viss familj. Och som ni kan se på det här huset så, jag kommer ju inte börja med att den här familjen är fattig eller någonting, utan de är ju rika. Och det är också för att det ska passa liksom historien som jag har kommit på för den här familjen. Och jag är bara så himla taggad på att börja spela den här let's playen. Det känns som att vi kommer göra så himla mycket olika saker. Jag har inte riktigt kommit på vad mamman ska göra än. Jag vet inte om hon kommer ha något jobb eller om hon bara kommer vara hemma. Kanske att jag skapar någon klubb eller grupp för henne också. Jag har helt enkelt inte bestämt. Jag tänker en sak, det kommer ju ett nytt yrke med Sims 4 årstider som är trädgårdsmästare. Så det känns lite som att jag borde ha med det yrket i den här let's playen på något sätt. Men jag vet inte om det skulle passa den här familjen för det känns som att den här familjen kommer vara väldigt snobbig. Och det känns inte som att man är en trädgårdsmästare ifall att man är snobbig. Alltså det kanske låter konstigt när jag säger det så. Men det känns bara inte som att det yrket passar in i just den här familjen. Men jag tror jag ska försöka få in det i den här let's playen på något sätt. För det vore ju kul att utforska liksom det nya yrket som finns. Jag vet inte just nu heller så mycket om trädgårdsmästaryrket. Så jag ska väl liksom kolla lite mer sen hur det fungerar och sånt där. Och efter det försöka planera in hur vi ska göra det. Men ja, jag ska verkligen försöka få in det på något sätt för ja, det skulle vara kul.
Men det här rummet som jag bygger just nu i den här videon, det är faktiskt ett rum som jag har gjort till en butler. Jag har ju pratat tidigare om att jag aldrig har spelat med en butler i The Sims, men som jag har förstått det så brukar butlers bo i huset hela tiden, och sen kan man väl typ säga åt dem att göra saker och sånt där, jag är inte helt säker. Men det här huset har jag i alla fall byggt till en butler. Och ni kan se, han har liksom säng, soffa, tv, kök och allting i det här lilla minirummet och en toalett såklart. Toan är typ lika stor som halva hans rum, vilket kanske är lite konstigt. Men jag tänker i alla fall att han kommer bo här nere i källaren, och så kommer de liksom kunna säga åt honom att göra saker när de vill. Bredvid butlerns sovrum är ju också tvättstugan, och min tanke är ju att butlern ska tvätta deras kläder. Dock, alltså, som jag sa, jag vet inte riktigt hur butlers funkar i spelet, för jag har aldrig spelat med dem. Och jag tycker det är så konstigt att jag aldrig har gjort det, men det kanske är att jag spelar oftast med fattiga familjer, eller jag brukar starta liksom med inte så mycket pengar och sen får de bygga upp sig. Och jag brukar ofta lasta på familjer, som ni kanske vet, så det är säkert därför det inte har blivit av att jag har spelat med en butler. Men det ska vi i alla fall göra i den här serien, och ja, vi får helt enkelt se hur det funkar. Men jag tänkte i alla fall att det passar ganska bra att ha en tvättstuga bredvid honom där. Och ja, vi byggde gymmet lite snabbt och sen ser ni att jag hoppar uppåt. Jag kommer att ändra matbordets plats, för jag ville verkligen ha ett stort matbord. Av någon anledning så har de inte fått något så här speciellt matbordsrum, utan det, jag försökte liksom placera det här i hallen. Men jag kommer att flytta på det om en liten stund, så det kommer stå typ utanför själva tv-rummet. Vilket, ja, alltså det kanske inte är den optimala platsen för egentligen, men jag tyckte att det passar lite bättre där än vad det gör just på det där stället i alla fall. Snart är jag också helt klar med undervåningen. Jag har ju inte inredit några toaletter och sånt där än, men ja, det, jag kommer förmodligen inte ha med det i den här videon, och så kommer ni få se toaletterna sen. Jag tänker, alltså toaletter är inte så här jätteroligt att se ändå, och jag kommer förmodligen ha ungefär samma stil på allihopa, så ni kan se dem i Let's Playen sen eller på screenshotsen eller någonting. Men här börjar jag i alla fall inreda tonåringstjejernas rum, och ja, ni kommer se hur olika stilar de har. Ni kan se att jag börjar med att inreda båda två typ samtidigt, för jag ville ändå att de skulle ha lite så här samma möbler och sånt, men ja, själva rummen kommer vara väldigt olika. Men hon som bor i det här rummet kommer vara lite mer tjejig och snobbig, och hon kommer vara mer att hon är med på vad familjen gör. Jag vet inte riktigt ifall i början ifall tjejerna kommer veta om att deras pappa är maffiaboss, eller om de kommer få reda på det senare. Men hon som bor i det här rummet tänker i alla fall att hon kommer liksom vara med på det, hon kommer skydda sin familj. Hon tycker att ja, hennes familj är typ det viktigaste, och hon tycker precis som de tycker, eller om man ska säga. Och hon andra kommer vara lite mera upprorisk, hon vill gå sin egen väg, och hon kommer inte riktigt gilla att hennes pappa är med i maffian, så det kommer bli väldigt roligt att se. Kanske att hon kommer gå emot familjen och försöka störta den eller någonting, jag vet inte riktigt. Men det ska bli så himla roligt att försöka att spela det här och upptäcka möjligheterna och sånt där. Jag vet inte om jag borde avslöja så mycket som jag gör i den här videon på vad mina planer är, men ja, det här är just vad jag planerar nu. Det kan ju liksom bli lite annorlunda sen. Och jag tycker ändå att det är kul att göra en sån här video där jag berättar vad jag planerar. Jag tror att det kan vara ganska kul att ja, lyssna på. Och då kan, om ni har liksom bra idéer och sånt som passar in i den här Let's Playen, så får ni jättegärna skriva dem nedan, så kan vi ta med era idéer i det här också. Men ja, jag börjar bli klar med det ena tonåringsrummet. Jag kommer väl gå tillbaka mer på det andra sen. Och som ni kan se så satte jag in en tavla som där Mr. Vlad är med på. Ni kan ju försöka lista ut vad det betyder, eller betyder ingenting alls. Det kanske bara var en passande tavla, jag vet inte. Men jag tycker i alla fall att det är kul. Och de här gardinerna som ni ser här tror jag använder i typ alla rum i det här huset. Eller ja, väldigt många i alla fall. Men de passar väldigt bra in, de ser så här lyxiga ut, de ser ganska dyra ut, och jag tror verkligen att det här är den typen av familj som skulle köpa dyra gardiner faktiskt.
Och ja, ni kan se att det här rummet är lite mer mörkt. Det har typ samma, ja, samma stil, bara att det är lite mörkare än det andra. Visst, det är mycket vita tapeter också, men hon har liksom en svart tapet och sen väldigt mycket svarta möbler. Och jag tror inte att mamman i den här familjen är jättestort fan av att hon har så mycket mörka möbler. Kanske att hennes möbler har varit vita en gång i tiden, bara det att hon har... Hon kanske har målat om den här byrån och speglarna och färgat gardinerna, eller om hon kanske har lyckats få tjata till sig svarta gardiner. Jag vet inte riktigt, men jag tror i alla fall inte att hennes mamma riktigt är ett jättestort fan av det rummet. Och här kan ni se att jag börjar skapa föräldrarnas rum, och ni kan ju se vilket lyxigt rum de har. De har ju sovrummet, sen kommer man in i en walk-in closet och sen kommer man vidare in till toaletten. Och jag ville verkligen att det här rummet skulle vara väldigt stort, ha en stor walk-in closet och ha en stor toalett liksom i sig. För ja, men alltså det här är ju verkligen den typ av familj som skulle ha ett sånt här typ av master bedroom, eller vad man ska säga. Och som ni kan se så är det väldigt mycket guldiga färger. Jag vet inte om jag kanske har liksom överdrivit det lite väl med alla guldiga färger, men den här, alltså mamman och pappan i den här familjen, de tycker nog verkligen att de är bäst i hela världen, och de vill, ja, de tycker väl att de förtjänar det bästa, och de tycker att guld är väldigt fin färg, de tycker att det är väldigt lyxigt, kanske till och med att det är äkta guld i de där tapeterna, vem vet liksom. Men jag går tillbaka, som ni kan se, till trädgården och fortsätter med den. Trädgårdar är ju typ det som är det svåraste att göra när man bygger ett hus, enligt mig. Och jag tycker alltid att det är lite svårt att komma på vad man ska göra. Jag vill ju verkligen ha en så här stor trädgård framför med en stor fontän och ganska stor plats för att ha den här bilen på. Det ska bli kul att se ifall vi får riktiga Sims-bilar någon gång till spelet. Den här bilen är ju bara en leksaksbil som jag har förstorat upp. Så att ni vet det, jag målar lite jord under de här buskarna. Jag såg att jag hade missat tapet på ett ställe på väggen på andra sidan huset. Jag hoppas att jag fixar det innan jag är färdig med huset. Jag hoppas verkligen det, annars blir det väl lite väl jobbigt. Men jag vet, alltså jag är ändå inte så jättenöjd med hur trädgården ser ut, i alla fall inte riktigt på framsidan. Jag gillar inte riktigt den här gången jag har gjort att brevlådan och soptunnan är inom i ett staket, som ni kan se. Och jag gillar inte jättemycket, men det är väl så det får vara. Jag har för mig att baksidan blir lite bättre än själva framsidan i alla fall. Men vi får väl se. Jag gör också ett hemligt litet område på baksidan där jag sätter den här... Det är väl typ någon bubbelmaskin, att de sitter och... Ja, men det ser ut som att de sitter och röker, typ någon jättestor vattenpipa. Men jag har för mig att det kommer ut bubblor i den. Jag kommer göra ett litet område på trädgården där jag placerar den. Och jag kommer ha ganska mycket buskar och träd runt om just det området. Och det är just för jag tänker att tonåringarna kommer smyga ut där och sitta och liksom röka på den där bubbelgrejen. Jag vet inte om det heter att de rökar egentligen, men jag tänker väl att ni kan föreställa någonting sånt, att det är lite så här. Ja, ni kan se att den står där, den gula saken. Jag tänker ändå att det ska föreställa att det är en lite så här förbjuden sak som tonåringarna kommer smyga undan och göra i liksom bakom en massa buskar med sina vänner och sånt där. Och vi får väl, ja, jag vet inte, kanske att föräldrarna kommer på dem någon gång. Jag satte också lite att det ser ut som solstolar framför. Det finns ju inga hela solstolar eller riktiga solstolar i Sims än så länge. Så därför gjorde jag egna solstolar. Jag vet inte om simmarna riktigt kan sitta på dem. Men jag tänkte att det kan vara kul att det ser ut som solstolar i alla fall. Och här kan ni se det här lilla området. Det passar kanske inte riktigt in på den här trädgården, men jag ville verkligen att det skulle vara lite så här dolt ifrån resten av trädgården. Och jag ville verkligen ha det här på trädgården, för jag tror att det kan vara en rolig liten grej att tonåringarna liksom snikar undan från sina föräldrar och gömmer sig där bakom. Men ja,
Jag tror att jag snart är klar. Jag tyckte att det såg lite tomt ut, så jag bestämde mig för att sätta den här terrängfärgen på vissa ställen av tomten. Och jag har inte satt den på alla gröna så här gräsmatteplatser, för det känns som att det hade blivit lite överdrivet då. Utan jag har satt ut den på några, och jag vet inte helt vad jag tycker om det riktigt, men jag vill inte ha den överallt. Men jag tycker att det ser platt ut, om ni förstår vad jag menar, utan den. Så därför vill jag ändå ha den på vissa ställen. Men det blev lite så här, varannan gräsplatt har den, varannan gräsplatt har den inte. Så det blev så här lite konstigt. Men jag tror att jag kommer behålla det så ändå. Just för att, jag vet inte, trädgården känns typ platt. Om man inte hade den här av någon anledning. Kanske bara någonting som jag får för mig, men ja. Ja, ni kan se här att det blir lite så här varannan gräsplätt-effekten av det hela. Lite konstigt, men ja, det får vara så. Det är verkligen synd att vi inte har sån här terrängverktyg i spelet. För då hade jag kanske sluppit att ha sån här konstigt gräs på vissa ställen. Och tomten och vissa inte. Nu när jag liksom gör den här videon och ser tillbaka, så jag tror nog att jag ska ta bort det där på vissa ställen i alla fall. Jag kommer nog kvar på något ställe, men ja, inte på så många ställen som det är nu, för det blev lite väl konstigt. Men hade vi haft terrängverktyg så hade jag kanske sluppt att göra det där, och tomten hade kanske inte sett så platt ut ändå. Jag gjorde en video för inte så länge sedan där jag visade att terrängen inte var helt jämn, och jag funderade på om det var en bugg eller om att det var att terrängverktyg kanske kommer komma, att man kan liksom sänka ner och höja upp marken och sånt där. Och det var faktiskt på det här huset som jag upptäckte att terrängen inte var helt jämn. Och frågan återstår ju fortfarande ifall det bara var en bugg eller om det är någonting som är på väg, att Sims-teamet kanske jobbar på att göra en värld där man kan använda terrängverktyg. Alltså visst, när man inte har terrängverktyg, det är ganska enkelt att bygga ett hus när jorden bara är platt hela tiden. Men man kan göra så himla mycket roliga saker ifall man kan liksom gräva hål och liksom göra kullar och sånt där. Så jag hoppas verkligen att det kommer komma någon gång till spelet. Men vi får väl helt enkelt vänta och se bara. Men det är faktiskt inte jättemycket kvar på huset. Jag har väl lite kvar att fixa på insidan. Lite kvar att fixa på utsidan. Och sen toaletterna, och sen är det väl typ färdigt. Men jag tänkte i alla fall att jag ska lämna den här videon här, för det känns som att jag pratar om så mycket random grejer. Jag har inte direkt hållit någon röd tråd i den här videon, känner jag. Så jag tänker att jag lämnar den här. Jag sätter väl igång lite musik i resten av videon. Men ja, skriv i alla fall alla era tankar om den här Let's Playen och familjen och sånt i kommentarerna. Så jag hoppas att ni har gillat videon, så ses vi snart igen. Hej då!